Malmökriget. Kidnappningar, sprängdåd, trippelmord, knivbråk och skottpengar. 10 mord och ett dussin mordförsök. Juni 2018. På en torsdagskväll vid klockan 8 på kvällen kidnappas Danny J, eller Danny Judes 20-åriga bror, av flera män utanför sin bostad på Eriksdalsgatan i Katrinelund i Malmö och dras in i en vit hyrd skåpbil och förs iväg. En lösensumma krävs och kidnapparna säger att betalar inte Danny så kommer de att hitta hans brors huvud på Stortorget. Tre unga män i 25-årsåldern anhölls och sedan blir 2 männen häktade för människorov och grovt vapenbrott. Klockan 8:10 på söndagskvällen, 3 dagar senare, hittar en privatperson den kidnappade 20-åringen och han säger ingenting i polisförhören. Enligt uppgifter fick han en symbol inristad på kroppen och släpptes efter en lösensumma på 20 miljoner kronor hade betalat till kidnapparna. Amir Mekki och hans kumpaner ligger bakom. Hämnden är snabb. 18 juni 2018. Amir Mekki med andra vänner befinner sig på internetcaféet Galaxy på Drottninggatan i Malmö. Vid 20-tiden gick 9 av dem ut på gatan för att ta lite luft. En ombyggd grå Saab 95 av kombimodell som har cirkulerat området under minst en halvtimme står parkerad utanför. Upp till 2 skyttar öppnar eld med AK-47 mot männen. Polisens tekniker hittar minst ett 20-tal tomhylsor på platsen. Skytten visste vad han gjorde, sa polisen. 6 män träffas av skotten. 3 utav dem dör och en skadas allvarligt. Amir överlever mirakulösa attacken som blir trippelmordet där han är huvudmottavlan. Han ska enbart ha blivit lindrigt skadad då han blev snuddad av en kula i benet. De som dör i attacken är 19, 27 och 29 år gamla. Omar och 2 bröder. Amir är bara 21 år vid tillfället men är redan en känd profil i den undre världen. Misstänkt för flera mordförsök och mord samt blivit dömd för rån och narkotikabrott. Han och en av hans närmaste vänner, A2, är redan misstänkta för att ha begått minst ett mord tillsammans. A2 dödas senare i Tensta i Shottaz vs Dödspatrullen-konflikten. Enligt uppgifter ska det tas ut hämnd från denna aktion från Malmö då den misstänkte skytten av A2s bror blir mördad. Amir ska även vara nära originella kärnan av Dödspatrullen när de höll till i Malmö och ska enligt uppgifter lärt dem hur man beter sig för att hålla sig undan från fiender och liknande. 21 juni 2018. 3 dagar efter trippelmordet så kommer en hämnd. Skottlossningen inträffade vid 22:10 vid Lindängsplan. 2 maskerade gärningsmän på moped dyker upp och avlossar flera skott mot en bil. Offret förs till sjukhus med en privat bil men avlider av sina skador. Offret är Ax, 24-åriga farbror. Ax pappa och offrets storebror var ledare för Wolfpack och han blev mördad 2011. Ihjälskjuten vid det så kallade taximordet som var starten på taxikriget. 3 juli 2018. Förmiddagen den 3 juli 2018 kontaktade Sam en 24-årig man och bad honom att åka till en adress i Malmö tillsammans med hans 29-åriga vän. På platsen stod Sam och hans vän som senare satte sig i 24-åringens bil och visade vägen till en parkeringsplats i Nydala. När de kom fram och klev ur bilen möttes det av 2 ytterligare vänner till Sam, men allt var en fälla. På parkeringsplatsen tog Sam plötsligt fram en pistol och männen tvingades in i en park ett 50-tal meter bort. Sam höll i vapnet och avlossade först flera skott mot 24-åringen. 4 kulor träffade honom i ryggen, en i axeln.
24-åringen dog direkt av sina skador. Därefter vände sig Sam mot 29-åringen och började skjuta igen. Ett skott träffade 29-åringen i låret, ett i underbenet, ett i säteshalvan och ett på tummen. Sedan riktades pistolen mot hans huvud, men då var de 9 patronerna slut, vilket blev 29-åringens räddning. Han överlevde mordförsöket och pekade ut Sam som skytten. Sam fälldes för mordet och mordförsöket och fick livstidsfängelse. Hans 3 vänner friades. 16 juli 2018. En beväpnad man på moped kommer in till Rosengård och von Rosensväg. Saki först skjuts med 2 skott som fäller honom till marken. Efter det har skytten kört fram sin moped och avslutar på närmare avstånd med 2 ytterligare skott. Av allt att döma har det sista skottet som träffade honom i bakhuvudet varit direkt dödande. Saki satt häktad för kidnappningen av Dannys lillebror men släpptes senare. En Gävlebo, Samir, grips i oktober 2018 på Kista galleria av insatsstyrkan. Åklagaren menar att Gävlemannen var i Malmö för att utföra mordet på beställning. Mordet har föregåtts av noggrann planering och är en ren avrättning. Med tanke på att Gävlebon helt saknar koppling till Malmöområdet och också till den mördade personen så anses han vara en inhyrd torped. Mördaren fick 12,5 års fängelse av tingsrätten och inte 18 år för han endast var 20 år gammal när han begick mordet. Ytterligare en man, rapparen Bärs, döms till 4 års fängelse för medhjälp till mord av tingsrätten eftersom han försåg Gävlebon med den moped som användes vid mordet. Senare 2020 friar hovrätten Bärs helt. Straffet på 12,5 års fängelse för skytten Samir vid mordet fastställs däremot av hovrätten. Augusti 2019. Det var den 26 augusti 2019 som den 31-åriga småbarnsmamman och läkaren Carolina Kim var på väg med sin man Niffe och deras bebis till barnmorskan när hon sköts till döds på Sergels väg i stadsdelen Ribersborg i Malmö. Hon höll sin bebis i famnen när skotten föll. Barnet föll till marken och skadades lindrigt. Måltavlan var hennes man Niffe som kopplas till Danny Jude, men av oklar anledning vände sig skytten mot Carolina Kim istället. Flera personer blev vittne till skjutningen och en boende lyckades filma skytten när denne sprang från platsen. I januari 2020 blev en 22-åring häktad för mordet, men häktningen hävdes i augusti. Oktober 2019. Vid 22-tiden på en torsdagskväll larmades polisen om en skottlossning på Högaholm i Malmö. 2 bilar står mot varandra i samma körfält. En man i helt svart klädsel lutade sitt automatvapen mot ett biltak och sköt mot den andra bilen. Efteråt hoppade gärningsmannen in i en svart bil av mindre modell som ögonvittnet tror kördes av någon annan. Den 28-åriga bankiren låg skadad bredvid en bil och hans liv kunde inte räddas. Den mördade åringen ansågs vara bankir åt Amir Mekki. De har blivit kontrollerade av polis tillsammans under bilfärder och utlandsresor vid ett flertal tillfällen. December 2019. På julafton blir 36-åriga Flamur, tidigare bosatt i Malmö, ihjälskjuten utanför sitt hem i London inför sin familj. När mannen kommer hem till sitt hus i Battersea med sin familj så håller de båda i handen med sin 2-åriga son som går emellan paret, och då dyker Anis upp och skjuter minst 8-10 skott mot Flamur. Han blir träffad av flera skott, bland annat i bakhuvudet, och medan han ligger i en stor blodpöl så skriker hans fru på hjälp. Han förklaras död på plats.
Skytten köpte kläder på Bauhaus i Malmö för att kamouflera sig inför morduppdraget i London julen 2019. Dagarna före dödsskjutningen spanade Anis vid offrets bostad i lyxiga Londonstadsdelen Battersea, förklädd till renhållningsarbetare och iförd latexmask. Det visar polisens omfattande genomgång av övervakningskameror. 24-åriga Anis, som är svensk och tunisisk medborgare, förnekade brottet och sa att han var i London för att Netflix and chill med en tjej. Han blir av en domstol i London dömd till livstidsfängelse med möjlighet till villkorlig frigivning efter 35 år. Ytterligare 4 män dömdes för sin inblandning. Anis är kopplad till Amir Mekki. Enligt polisen den 10 mars 2020 i Tyringe ska Niffe med andra män försökt att mörda Musti tillhörande Amir Mekki-sidan. Första skottet från geväret missade och den andra fastnade i vapnet, så mordförsöket fick avbrytas när vapnet klickade. 4 män åtalades. Den 22 mars 2020 vid 11-tiden på söndagskvällen är det skottlossning på Västra Hindbyvägen vid Almtorget i södra Malmö. 19-åriga Romario ska ha skjutits med flera skott och avlider av sina skador. Romario ses ofta och jobbar med Krokodil, som är i alliansen med Danny J, så Amir Mekki-sidan anses ligga bakom mordet. Den 5 maj 2020 släpps Ax från häktet och den 9 maj 2020 på köpcentret Emporia i Malmö stöter de 2 olika grupperingarna på varandra i en affär. Ax-sidan som kopplas till Dan Jude och andra sidan till Amir Mekki. Det blir bråk där Ax slår en av männen i den andra gruppen. Det blir tumult och Ax vill fortsätta attackera den andra gruppen och springer emot dem. De flesta har beväpnat sig med knivar från olika ställen i köpcentrumet. Men situationen hinner inte eskalera mer och båda grupperna lämnar platsen. Ax har för övrigt blivit väldigt uppmärksammad när han 2015 i Tallhöjden i Norra Hammar, bara 16 år gammal, blev skjuten i huvudet, nacken och handen av en Magnum 357 efter en konflikt med krokodilerna. Hans vän, en 17-åring, dör, men Ax, 16 år, överlever mirakulöst både skott och stickskador och ringer 112. Däremot så tror inte 112-operatören 16-åringen när han säger att han blivit skjuten i huvudet, nacken och handen. 22 maj 2020 så är Danny Jude på Best Western-hotellet i Ängelholm. Från övervakningskamerorna framgår det att klockan 20:45 kommer Danny Jude och åker ner med hissen och går till hotellets restaurang. Av en ren slump kommer han nära Salle, Amir Mekkis högra handsbord, och Salles fru reagerar på Danny och uppmärksammar Salle om Dannys närvaro. Han tar sig snabbt därifrån och meddelar folk att han vill att någon snabbt ska sätta GPS på Salles bil så de kan spåra och döda honom. Men det blir ingenting utav det, men han åtalas för detta. 4 juni 2020, efter då 23-åriga Amir Mekki som är dansk medborgare har varit på flykt sedan 2018 efter att ha varit misstänkt för flera sprängningar och mord på den spanska solkusten, grips han i Dubai. Han var endast 20 år när han etablerade sig på Costa del Sol. Men hans gäng tillskrevs redan vid det laget minst 17 dåd i Sverige. Spansk polis och Interpol hävdar att Amir är ledare för det kriminella gänget som i spansk media kallas Los Huecos, svenskarna. Han är misstänkt för mord, narkotikabrott och penningtvätt. Amir ska hålla till i Spanien, Marocko, Thailand och slutligen Dubai. Det finns planer på att mörda Amir Mekki medan han sitter häktad i fängelset i Spanien. Förfrågningen går ut till spanska kontakter om det är möjligt att få han mördad i fängelset och hur mycket det skulle kosta. Det finns också en idé att kidnappa Amirs pappa och lägga hans huvud på Stortorget med ett grishuvud bredvid. Ett klart meddelande till Amir Mekki, för det är det han har påstått sagt om Danny inte betalade lösensumman när hans lillebror kidnappades.
3 av 6 åtalade medlemmar i det gäng som kallas Los Suecos döms till mer än 30 års fängelse vardera för sprängningar och utpressningar. Alla de dömda, såväl som de 3 övriga personer som är åtalade, kommer från Malmö. De 3 som är åtalade men ännu inte dömda är Amir Mekki, Pappo och Fakri, bror till Amir Mekki. Dessa 3 är åtalade för mord. Den 19 augusti 2020 häktas den idag 39-åriga gamla Danne Jude på sannolika skäl misstänkt för förberedelse till mord på en person i Ängelholm, Salle. Polisen fick upp ögonen för de planerade morden genom den internationella polisinsatsen som lyckades knäcka det krypterade telefonnätverket Encrochat. Danne blev häktad med ytterligare 2 män som häktades för sin inblandning i samma planerade mord på Salle. Han ska tidigare ha bott i Spanien en längre tid och Salle som skulle mördas var väldigt nära med Amir Mekki och hans Bakir som mördades. Förutom misstankar om mordplaner pekas också Danne J ut som en av Sveriges största organisatörer av smuggling av narkotika från Spanien och Colombia till Sverige. Danne J har dock innan detta aldrig fällts för några grövre brott, även om han har figurerat i flera utredningar och länge misstänks vara en ledande kriminell i Malmö. Han döms till 5 års fängelse för narkotikasmuggling i Göteborg. Därför när han senare fälls för förberedelse till mord så får han endast ett fängelsestraff på 1 år och 6 månader som inte läggs på det straffet han redan avtjänar. Amir Mekki sitter fortfarande häktad i Spanien i väntan på rättegång. Hans bror ska enligt uppgifter ha betalat borgen och väntar på rättegången på fri fot men utan sitt pass. Med detta sagt så oavsett om Amir och övriga fälls så kan bara framtiden utvisa om detta krig verkligen är över.